kunna få igenom bägge trådarna samtidigt, men inte idag, inte den här. Så. Vet du vad det ska bli? Det ska bli en hållare till ridpiskan på en form av hästvagn, en sån där personvagn. Så öppnar jag upp de här hålen som jag har gjort med en diamantsyl. Och det betyder inte att det är en diamant, utan att den ser ut så här. Det är en tillplattad kvadrat. Jag vet inte om det syns så bra. Det är en fördel om man nästan dubbelhänt när man syr. Dude.